Välkomna till Snacka med Lehmann på GT.se. Står med Magnus Kahnberg efter segern mot Timrå. 2 poäng känns nästan lite som en bonus med tanke på att spelmässiga var sådär, eller? Ja, vi är inte nöjda med prestationen på något sätt. Så vi får vara glada för 2 poäng, absolut. Vad är problemet, Magnus? Det är inte första gången det här när ni möter så kallat sämre lag som inte bjuder upp som HV gjorde. Då har ni svårt att få till det där riktiga toppspelet. Kan du resonera kring det? Ja, men överhuvudtaget under säsongen tycker jag vi får ingen kontinuitet, utan vi har svårt att göra många bra matcher i rad, tycker jag. Det är ju ingen lätt grej att göra i och för sig, men ja, jag har svårt att svara på varför det ser ut som det gjorde idag och så mycket bättre senast mot HV. Början av matchen, Frölunda startar bra, gör 1-0. Sen får vi känslan på läktarna för att någonting händer. Ödmjukheten, hur är det med den? Ni börjar spela lite svårt, lite korta pass istället för lägga ner, lite runt istället för rakt. Känner ni för säkra på seger i det läget? Nej, inte säkra, men jag tycker egentligen, visst vi fick 1-0, men vi kom aldrig riktigt igång i första och de tar över i andra, tycker jag. De åker med skridskor, vi står för still och då tar vi oftast fler felbeslut med, tycker jag, vilket syns på kring linjer och för svåra passningar och för dåliga passningar och mottagningar. Det liksom blir en ond cirkel och allting. Men hade det varit mot HV i lördag så tror jag inte att ni hade gjort det. Nej, det är möjligt. Jag vet inte. Vi får analysera det här imorgon. Vi måste upp i alla fall. Personligen, du var sjuk igår. Kommer in och spelar på ett sätt idag som man inte direkt ser att du har legat i sängen. Du kändes pigg, du gjorde mål och hade ett drömläge att avgöra det redan i förlängningen. Ja, jag hade bra läge där. Jag fick många bra lägen och dicker. Framförallt bra passningar och borde sätta ut några mer. Men ja, jag tycker inte det kändes så bra om jag ska väl. Det kändes lite i kroppen, men skönt att få mål i alla fall. Fredag match igen mot ett lag som, ursäkta Timrå, men som kanske bjuder upp mer till spel, Linköping borta då. Hur ser du på den matchen? Ja, men som sagt, vi måste upp många, många nivåer för att kunna ta poäng där. Och samtidigt är det en kul utmaning. Ingen som räknar med att vi ska vinna där, men vi ska hitta på något spännande, tror jag. Och du ska göra fler mål? Jag ska försöka. All right. Tack Magnus. Tack till er som tittar. Håll koll, vi ses snart igen.